andra är ganska stort och fast. Och sen låter bara de andra vinna hela tiden, eller ligga före mig hela tiden. Man ser ju lite klart. Jag kan aldrig ta bort det. Det kan ju se hela tiden. Taktik. Den här bra fart på mig. Ja. Hade det varit första den här truppen. Jag hatar den här, det blir en 7 igen. Nej. Jag tänker på Roger Nilsson. Du har inte hatat på mig igår om det. Jo, han är bra på det. Ja, på Lundberg ett par gånger idag redan. Han hade skickat sms till Lundberg förut så att vi var på väg in. Vad var han? Jag stänger snart. Han var lite nervös tydligen. Den där hade sött om inte skit. Ja, men det var faktiskt skräpigt där. Det kunde kan få ett omslag för. Samma för alla. Farten var bra igen. Hur går du då? Det var 5 va? Inte. Nej, jag tror 6. Jag säger att det var 5 va? Jag tackar dig. Ja, det var inte skräpigt i alla fall. Man lutar i banan. Det tråkiga är att den absolut första hade ju också sett upp. Sätter den där, det var jobbigt. Ja, den var bra. 7 igen då. Så att det filmar alla bevis. Älskling. Man kan inte ha både tur och kärlek och... Nej, precis. Johan drar upp sin minidammsugare från golfbägen. Han är ute på 18-hålaren. Trimmer. När man har tur också. Tur? Man vet ju hur fan. Jag sikte lutar, jag såg ju den.